Eva, du har ju varit polis i många, många år. Alltså, hur mycket polis är du, så att säga? Man ser att du är bra på att hantera liksom, vapen och allt det där köper man. Kan du liksom, slåss och ta det här greppet och få ner folk så där som alltså, riktiga poliser kan? Kanske inte lika bra som riktiga poliser. Men du kan? Men något kan jag. Ja, men kan du inte kunna visa? Hur man gör? Du får visa på mig, det är lite läskigt. Jag tar inget ansvar om det skulle gå dåligt nu. Hur menar du då? Nej, inte vet jag. Okay. Jag är ju sån som lipar till treåringar, det kan ju gå illa nu. Ja, men jag tänker mer alltså som att om någon gör något, om någon dum gubbe kommer fram på Dramaten, vilket det gör ibland. Aha. Och nu i det här fallet en jobbig kille på TV4. Mm. Någon som närmar sig. Ja, men liksom... Han närmar sig. Nej, men som går fram. Ja, men då gör jag så där. Och då tar du, säg att du tar det här då. Ja, vi kör det så. Då tar jag ner dig så här. Så var ner med dig. Nej, på knä, ner på knä. Jävlar. Okej. Hörrni, vi tar en kort paus. Vi kommer snart tillbaka.